fantastiskt roligt att få vara här och träffa så många människor som jag aldrig har sett förut, måste jag säga. Jättekul. Ja, det här med, det finns ju inga andra likheter mellan mig och Fantomen annat än vi snabba från tanke till handling. Allt annat vad det gäller fysik och sånt, det får han stå för. Men som sagt, jag heter Birgitte Stjärne. Jag är här för att prata om de medarbetare som driver innovation på arbetsplatserna. De som arbetar i redan etablerade företag. Jag tror att många av er i publiken kommer att känna igen er i det jag pratar om. För den här salen är full av innovativa människor, det vet jag sedan tidigare. Och inte minst ni från Star Republic, ni är ju väldigt välkända för att driva innovativa lösningar för era kunder. Lite smicker så här. Ja. Nu ska jag försöka hantera den här. Så. Jo. Jag brukar säga det. Har du träffat företagets virvelvind? Eller är det möjligtvis företagets egen virvelvind? Eller som några gärna säger att man är omvälten. Det är den här personen som kommer in i sitt jobb och som älskar sitt jobb och som bara ser möjligheter överallt. Som vill förändra, göra saker bättre, är ständigt positiv och skapar rätt mycket kaos runt omkring sig. Sen så kommer det någonting jättebra ut av det här för det mesta. I så fall så har du mött företagets intraprenör. Jag är själv en sån där intraprenör. Jag jobbade i 20 år med att ständigt utveckla och förändra. Och jag hade också beteckningen omvänt, har jag förstått efteråt, ibland. Jag var i försäkringsbranschen och den är ju inte känd för att vara så här superinnovativ. Men å andra sidan fanns det då mycket utrymme för att göra saker. Jag drevs av att utveckla. Jag ville hela tiden göra saker bättre. Och för att kunna göra det så bytte jag ofta jobb på samma företag. Jag var ekonomichef, produktchef, marknadschef, försäljningschef. Allting handlade om att få en bättre position i att kunna göra de här förändringarna som jag såg var nödvändiga. Och det är såklart att 20 år med ständig förändring är kantad av både framgång och misslyckanden. Och det är ju någonting som man så småningom får förlika sig med. Så är livet. Jag ska ge några exempel på detta då. Jag var då marknadschef under 5 år. Och då var jag inne och reseförsäkring. Och vi hade en bestämd uppgift att skulle stärka företagets varumärke. Så att vi skulle hitta nya sätt att göra det på, hade vi kommit på. Det var inte så att någon sa åt oss att vi skulle göra det. Och då så mötte jag några studenter i Lund som presenterade en ny applikation. Men det här var så länge sedan så det hette nog inte ens applikation. Det var en de hade skrivit ett program som var för resenärer, främst för backpackers. Och det är ju på att när man var på resa så kunde man då hålla kontakter med familjen och vännerna hemma. Man kunde lägga upp digitala bilder och man kunde göra inlägg, fast det kallades då för dagboksanteckningar. Man kunde skicka, så fort man gjorde ett nytt inlägg så skickades det ett mejl hem till familjen och vännerna så man kunde gå in och titta. Pelle är i Thailand, Pelle är safe. Och Pelle har gjort roliga grejer. Ja. Så där kunde man också hålla kontakten med andra resenärer som var på resmålet om man ville träffas. Eller man kunde få tips från de som precis hade varit där. Det här blev väldigt populärt. Det låter kanske inte så himla spännande för många av er som är här idag. Men om jag säger att det här var 1999. 5 år innan Facebook grundades. Då ska vi se. 1999 så grundades resdagboken. Samma år. På detta försäkringsbolag så grundades något som heter Trygghetscheckar. Jag ska berätta om båda två här. Vi börjar med det som är lite hybrisfaktor, för så mitt tema är hybris och ödmjukhet. Så vi kör hybrisfaktorn då, så resdagboken, den, när jag väl hade fått grepp om vad vi kunde göra med den här fantastiska applikationen, så gick jag till företagets styrelse
Och så sa jag till dem att det här måste vi satsa på. Och där satt ett gäng tyska herrar i en försäkringsbolagsstyrelse. Alltså framgångsfaktorn var ju inte riktigt jättehög. Så att de sa nej. Ha, vad gjorde jag då? Jo, då bestämde jag för att då driver vi den i smyg. Ja, hur gör man då? Jo, vi stoppade in den på ett webbhotell. Och där fick den vila i ett år. Killarna i Lund fick underhålla den. Men sen så kom min IT-chef och sa till mig, men Birgitta, du, den här resdagboken, den har 30 000 unika besökare i månaden. Och vi har inte gjort något. Ja, då gick jag ut till styrelsen igen och så helt plötsligt så fick vi göra något med den. De tyckte egentligen inte att reseförsäkring och resdagböcker hörde ihop. Ja, men sen så var vi det där med lite med ödmjukhet då för att, nej men det ska jag inte säga först, utan först ska jag berätta att vi faktiskt hade en undersökning där som visade 2006 att det var lite kul när jag hittade den på gammal sida då, att då så var det så att 41% av de som var med i undersökningen använde faktiskt resdagboken, 40% använde YouTube och 4% använde LinkedIn. Vi förstod inte alls hur stort det här var eller hade kunnat bli. Det var lite synd. Och dags för ödmjukheten då. Vi var ju väldigt innovativa på den här marknadsavdelningen som jag ledde. Och vi tänkte, ja, nu, vi hade säljbroschyr och det var ju så tråkigt, så vi vill göra något nytt. Så vi bestämde oss för att göra checkhäften. Försäkringsbolag, de har en massa tråkiga skrifter och så är det en massa, folk säger bara, det finns ju ingenting som, man får ändå ingenting om någonting händer. Så vi skrev tydliga checkar med belopp, maxbeloppet uppe i hörnet och checkar det så här betalningsmedel man hade förr i tiden, om det någon som inte vet vad det är för någon. Det finns fortfarande kvar i USA. Och på de här checkarna stod det liksom 1 000 kronor, 100 000 och så här jättesnyggt tyckte vi. Tills vi fick larmrapporter från vårt servicecenter ute i världen där våra kunder hade försökt lösa in de här checkarna. Både på banker och på servicecentralerna. Ja, jag vill inte säga mer om. Jag har sett att de checkarna försvann väldigt fort. Ja, så att sen har vi kommit till resdagboken då. År 2010, då var inte jag kvar där längre, men då såldes tydligen resdagboken. Och då hade man 350 000 medlemmar, det hade gjort 100 000 resor, det låg 2 miljoner inlägg och 17 miljoner bilder. Och tyvärr så tog man inte hand om resdagboken som man skulle från början. Så att den tynade bort. Men säg bara det, tänk om Star Republics fenomenala medarbetare hade fått tag på resdagboken i tid. Ja, då kanske resdagboken hade varit i topp och Facebook nummer 2. Så. Det var en glimt från min tidigare karriär. För vad är då en intraprenör? Jo, en intraprenör är en anställd i ett etablerat företag. Den har egna eller tar andras idéer och kopplar till företagets vision. Och så genomför den tillsammans med andra de här idéerna in i praktisk verklighet. Så entreprenörens signum, eller kännetecken, är ju att personen är kreativ och drivs av inre motivation. Det är alla överens om. Men det man inte har varit så klar över fram tills nu, det är ju det att det räcker inte med det här för att skapa innovation. Utan för det krävs också ett driv, en initiativförmåga, en handlingskraft. Och det är det som entreprenören tillför. Och ofta så jämför man ju entreprenör med entreprenörer. För att det är inte så vanligt, just begreppet entreprenör är inte så välkänt. Och de senaste 10 åren så har det varit, ja det till och med så finns inte ordet entreprenör i svenska Wikipedia, fick jag veta häromdagen, så jag måste skriva en artikel om det. Det förvånar mig jättemycket. För ni som sitter här har säkert, många av er har säkert hört det, men utanför innovativa kretsar så är inte ordet särskilt vanligt. Ja, för vi har då entreprenören som är en egenföretagare, som fattar egna beslut, det är ju hans egen eller hennes egen verksamhet. Och tar en ekonomisk risk. Medan intraprenören, ja det finns många likheter men det är också många olikheter. Intraprenören är ju en anställd med förmågan att samla resurser omkring sig
Men det är andra som bestämmer. Det är andra som fattar besluten. Så att, och det, entreprenören tar inte någon ekonomisk risk, men tar ju andra typer av risker och får då lov att, så att säga, komma åt alla hinder som personen möter på vägen till att lansera de här projekten som de, som, och de här innovationerna som de då känner sig kallade till. Så att hantera motstånd är en av entreprenörens största utmaningar. Så både entreprenören och entreprenören drivs av passion, av utmaningar, av att ta risk. Men jag hävdar då att entreprenören är lite mer motsägelsefull och annorlunda än entreprenörerna i gemen. Det är för att de befinner sig i den miljö som de är i. För en entreprenör ska ha förmågan både, eller har förmågan, har både visioner och drömmar som driver personer, men har samtidigt förmågan att omsätta det i praktisk handling. Entreprenören har både ett helikopterfokus, ser de stora bilderna och har också förmågan att ta hand om detaljerna. Entreprenören drivs av otålighet, men för att kunna vara i en sån här stor organisation så måste man också ha förmågan att ha ett väldigt tålamod. Man måste vara flexibel och kunna anpassa sig men samtidigt vara uthållig. Och något som jag påstår, alla håller kanske inte med, men entreprenörer tävlar inte. De anser nämligen att de ska vara bäst. Det de gör ska vara bäst. Personen är inte viktig, men resultatet ska vara bäst. Och då tävlar man inte med andra för tävlingens skull, utan man ska bara ha ett kvitto på att det man gör är allra bäst. Lite hybrisfaktor där, kan man säga. Så, nu får jag snabba på lite. I 2015 så World Economic Forum gjorde en undersökning med en massa HR-folk över hela världen och frågade vilka krav ställer man på medarbetarna när fjärde industriella revolutionen har slagit igenom fullt ut. Och då svarade de genom att svara på vad ställer man för krav på 2015 och hur tror man om 2020. Ska jag backa ett steg? Nej, ska jag inte alls. Det som är highlightat här då är nytt. Måste medarbetarna vara mycket mer kreativa år 2020 än de var 2015. Kreativitet kommer nu på tredje plats istället för tionde. Och så har det kommit till nya egenskaper. En medarbetare ska vara emotionellt intelligent och ska ha kognitiv flexibilitet. Och det är något som har försvunnit här. Så där kommer det. Och då kan man säga att det är precis det som kännetecknar entreprenörerna. Så att egentligen så det man förväntar sig 2020 det är att medarbetarna ska egentligen ha entreprenöriella drag. Och det här är väl kanske inte så konstigt. Därför att framtidsföretag bygger ju på att de klarar av ständig kontinuerlig innovation. Och eftersom det är entreprenörerna som driver innovation på företagen så är det de dragen som man efterfrågar. Så, som sagt, entreprenören driver innovation och jag menar på att innovation drivs av motsatsen. Så, men entreprenörskap det fungerar bara om man har rätt struktur, rätt kultur och rätt ledarskap på arbetsplatsen. Du måste tillåta kreativitet och idéer och du måste bygga på tillit och förtroende. Så när jag lämnade mitt entreprenörskap efter 20 år och blev konsult så fick jag distans till det jag höll på med. Och då insåg jag att jag började analysera för jag undrade vad var det som gick bra? Och varför gick det bra och varför gick det dåligt ibland? Jo, jag studerade forskning, jag pratade med andra personer som var entreprenörer i mina ögon och såg ett mönster. Nämligen att varken de själva, entreprenörerna själva eller deras chefer förstod att de var entreprenörer. Och det gjorde ju att då kunde de inte heller förstå vad som krävdes för att man skulle kunna lyckas med innovation med hjälp av sina medarbetare. Så därför har jag skrivit den här boken som kom ut i april i år. Och tanken är då att den ska besvara
en hel del av de frågorna som handlar just om vilka behov har entreprenören och vad är den entreprenöriella kontexten som krävs för att man ska kunna driva för innovation i etablerade företag. Det var mitt. Och så, om ni är intresserade så har jag ett bord där ute så ni kan komma och prata med mig. Tack så mycket! Det är en massa gamla minnen med mig. Ja, hur många här är...